Hej allihopa och välkomna tillbaka. Idag har jag en beauty haul att dela med er och jag har köpt en del naturliga och ekologiska skönhetsprodukter. Så jag har min låda här. Så jag tänkte att jag skulle visa er vad jag har köpt. Och som jag nämnde tidigare så kan det vara väldigt svårt att hitta ett märke som verkligen säljer naturliga och ekologiska produkter. Så att de inte bara säger att de gör det, men om man läser ingredienserna så säger de något helt annat. Men här har jag hittat några produkter i alla fall som jag tror är bland det bästa man kan köpa. Jag har inte testat någonting utav det än, men när jag har läst på om märkena i fråga så verkar deras produkter väldigt bra. Så jag ska visa vad jag har köpt. Först så har jag köpt ett shampoo och det här är från märket 100% Pure. Och de flesta sakerna som jag har köpt kommer från det här märket. Och just det här shampoot är riktat till om man har problemhårbotten, vilket jag har. Min hårbotten är väldigt torr och frasig, om man ska säga så. Jag har inte mjäll, men det ser nästan ut som det är för att jag får konstiga grejer. Ja, TMI i alla fall. Det här shampoot riktar sig till hårbottenproblem, vilket jag har. Så jag tänkte att jag skulle testa det. Och det innehåller burdock och neem, vilket jag inte riktigt vet vad det är. Men det ser bra ut. Det här shampoot är 100% naturligt, 100% veganskt och ekologiskt. Och det luktar faktiskt väldigt gott. Det luktar lite mintigt och blommigt på samma gång, ifall om man ens kan kombinera de två. Men det ska bli väldigt intressant att se hur det här fungerar. Och jag köpte även ett balsam från 100% Pure. Och det här är med honey och virgin coconut. Och det här är till för torrt hår, vilket passar mig bra. Och som det andra är det 100% naturligt, 100% vegetarian. Och det är också ekologiskt och det här luktar så himla gott. Alltså, allting som luktar kokosnöt får mig att bli helt tokig. Så de har väldigt många olika shampoo och balsam att välja bland. Men jag tog just det med kokosnöt och honung för att honung är väldigt återfuktande och kokosnöt luktar så himla gott. Så de ska jag testa nu nästa gång som jag tvättar håret. Sen köpte jag även en tvål från 100% Pure och där hade de också väldigt många att välja mellan. Men den jag egentligen ville ha var slut, så jag bestämde mig för att ta den med blodapelsin. Och alltså, den här luktar så himla gott. Jag vet att jag sa det om de andra produkterna också, men eftersom allting här är gjorda på naturliga ingredienser så är det inte så konstigt om det luktar gott. Ja, det droppar. Det luktar verkligen apelsinjuice. Jag juicar ju ganska mycket själv och använder blodapelsin en del. Och det luktar verkligen precis som att det skulle vara bara pressad apelsin i den här. Och jag blev lite förvånad över den här för att den är så himla lös i konsistensen. Men om man tittar på, om man tittar på själva pumpen så ser det ut som att den skulle skumma upp sig när man använder den. Vilket jag hoppas, för att jag vet inte riktigt. Den är nästan som vatten i konsistensen om ni kan se. Så om den inte skummar upp sig så vet jag inte riktigt hur man ska kunna tvätta sig med den. Men det ska bli väldigt intressant att prova. 100% natural och 100% vegan. Så, och som sagt, den luktar så himla gott. Näst på tur har vi en deodorant. Och jag har hört ganska mycket skilda åsikter när det kommer till naturliga deodoranter. Vissa är jättenöjda och andra säger att de inte hjälper alls. Men jag valde i alla fall att testa en. Och de hade lite olika sorter på deodoranten också och jag valde den med pepparmint. För att jag tänkte att pepparmint är ju bra om man vill lukta fräscht i munnen, så det kanske funkar om man vill lukta fräscht under armarna också. Och den här har väldigt stark doft. Den luktar väldigt starkt av pepparmint och också med lite eftersmak av citron, för den innehåller även citrongräs. Det luktar väldigt fräscht. Och den här deodoranten innehåller ingen aluminium. Vanliga deodoranter gör det och det kan till och med leda att man får tungmetallsförgiftning av att använda deodorant och även andra sminkprodukter, vilket jag tycker låter helt sjukt. Men den här är aluminiumfri, den har 99% ekologiska ingredienser, 100% naturlig och 100% vegetarisk.
Så det ska bli kul att testa den och se hur det funkar. Jag tycker också att det var ganska stor förpackning. Även ifall om det är lite dyrare såklart än att köpa en vanlig kommersiell deodorant. Men av någon anledning så kan jag ha mina deodoranter väldigt länge innan de tar slut. Så jag tror att jag kommer kunna ha den här väldigt länge också. Sen så har vi också en solskyddsfaktor till ansiktet. Och den här är med granatäpple och har solskyddsfaktor 20. Och jag måste säga att jag är väldigt imponerad av förpackningarna från 100% Pure. De är verkligen jättefina. Så först kommer den i en sån här liten kartong som man öppnar. Så står det lite information här att den är 100% Pure, inga kemikalier, inga parfymer och inga gifter alls. Och inuti den här så kommer då själva produkten som har en liten pump. Inte testat den här än, men den verkade väldigt bra från beskrivningen på hemsidan. Och det är otroligt viktigt att skydda sin hud mot solen, för 90% av alla rynkor som man får när man blir gammal är på grund av solens strålar. Så ifall om jag kan hindra det så vore det jättebra. För antirynkkräm är ju egentligen ingenting som fungerar, utan har man rynkorna där så finns det inte så mycket man kan göra åt dem. Man kan ju spruta in botox om man vill, men jag tänker satsa på att ha en solskyddsfaktor på ansiktet istället. Och så hoppas jag att jag kan hålla min hud ung och fin längre. Men den här är i alla fall SPF 20. De har även en med Argan Oil som har SPF 30 om man vill ha lite högre. Men jag valde att testa den här först. Och det ska bli väldigt spännande, för jag har letat jättelänge efter en solskyddsfaktor till ansiktet som är helt naturlig. Jag har två andra solskyddsfaktorer som är naturliga, men de har inte funkat något bra på mitt ansikte för att de är väldigt tjocka och det börjar klia och de blir lite så här vita i färgen, så att det känns inte riktigt bra att ha just i ansiktet utan de funkar bättre på kroppen. Men den här ska i alla fall funka till ansiktet, så det ska bli spännande att prova den. Sen har jag också lite smink och det första jag gjorde var att beställa ett prov på en foundation. Och jag tyckte det var skitbra att man faktiskt kunde beställa ett prov om så man inte behövde köpa hela flaskan och sen upptäcka att den inte matchade alls. För först när jag letade efter 100% Pure så hittade jag deras europeiska hemsida och där kunde man inte beställa prover. Men sen hittade jag en svensk hemsida som jag köpte allting det här ifrån då, som hade 100% Pure, och där kunde man köpa prov. Jag kommer länka den sidan här nere sen ifall om någon av er är intresserade av de här. De har inte bara naturliga och ekologiska produkter utan de har vanligt smink också. Men det var en väldigt bra sida tyckte jag. Så jag tog färgen White Peach. Och jag har hört att den här är lite mörk i nyanserna, så att, men jag tror att den här ska passa bra. Så jag ska testa den och så får vi se vad den har för täckning och hur den matchar min ton. Så tänker jag definitivt beställa en sån ifall den passar. Och sen så hade jag också tänkt att beställa någon concealer och sånt efter det. Men då vill jag gärna veta vilken foundation shade jag är först, för att concealerna har samma nyanser som foundation. Så den ska bli kul att testa. Och sen har jag också köpt en mascara, för jag vill ju börja med byta ut de produkterna som jag verkligen har varje dag. Och en mascara är ju, det går ju inte att vara utan helt enkelt. Och den har också en väldigt fin förpackning så här med en kartong runt. Men sen inuti, det är inte klokt. Jag har aldrig sett någon så fin produktförpackning någon gång tror jag. Den är silverfärgad, lite lätt spegelartad. Det kanske inte syns så bra i kameran ifall om ljus reflekteras. Och sen så har den vita snirkelsnorkblommor runt omkring. Och jag blev helt tagen av den här förpackningen för att jag tyckte den var så himla fin. Och flera av deras sminkprodukter vet jag har sån här silverspegelförpackning. Men den här är i alla fall helt naturlig. Och den är gjord på svart te. Så det är det som gör att den får sin färg. Och jag har faktiskt smygtestat den här en gång på ena ögat och den verkade rätt bra. Det står att man ska få längd av den. Borsten ser ut så här, ganska basic egentligen. Mascaraborste, lite böjd i mitten. Men jag tror i alla fall att den här ska funka bra. Det ska bli spännande och sätta den på prov ordentligt. Sen fick jag också två prover från 100% Pure som jag inte hade beställt utan som de skickade med extra. Och det första är en nattkräm mot rynkor med vitamin A och Q10. Och det är ett litet nypon på framsidan, så man kan ju tänka sig att det kanske är en nypon i.
Jag använder inte direkt rynkkräm, men jag kan ju testa den ändå, den kanske är bra. Och sen så fick jag också en Honey Almond Nourishing Body Cream med antioxidanter och vitaminer. Så jag antar att det här är typ en hudkräm då som jag kan testa. Det är kul att se ifall om de är någonting att ha. Och sen sist har jag också köpt två produkter som inte är från 100% Pure. Och de är från Burt's Bees. Och båda är lipsyler. Och jag är helt tokig i lipsyler. Ifall om mina läppar blir torra och jag inte kan hitta en lipsyl, då blir jag typ tokig och får panik tills jag har lyckats hitta en. Vilket låter jättedumt. Men så är jag. Så när jag bestämde mig för att jag skulle byta ut alla mina produkter så var jag definitivt tvungen att hitta en ny lipsyl. Så de här ploppade upp som förslag på sidan när jag hade gått och skulle betala, så jag tänkte att jag skulle testa dem. Så jag tog två olika sorter. Den ena är med honung och den andra är replenishing, vad det nu betyder. Men de ser i alla fall ut så här. Den ena är bara vanlig vit, som en typisk lipsyl. Men den här andra är färgad. Men jag tror inte att den ger läpparna någon färg, utan jag tror att det är för svagt för att det ska märkas. Men de luktar väldigt gott i alla fall, väldigt starkt, speciellt den här. Men de har jag testat och jag tycker faktiskt väldigt mycket om dem, så det var ett bra köp. Så det var alla produkter som jag hade att visa idag. Och jag kommer definitivt att göra recensioner på de här produkterna sen, när jag har testat dem ordentligt, så att ni får veta vad jag tycker om dem. Eftersom det är så svårt att hitta riktigt bra produkter som verkligen är helt naturliga och ekologiska, så tänker jag definitivt berätta hur de här fungerar för mig och vad jag tycker om dem. Så tack så mycket för att ni tittade och jag hoppas att ni har gillat den här videon. I sådana fall, ge den tummen upp och klicka på subscribe-knappen där nere. Tack så mycket för att ni tittade och så ses vi i nästa video. Hejdå! Du glömmer väl inte bort att kolla in min livsstilsblogg eller att följa mig på Instagram? Klicka även på subscribe-knappen om du inte redan har gjort det så att du inte missar någon ny video från mig. Har du till exempel sett den här?